Det är dags för mig att vara väldigt generös, tänkte jag, och dela med mig av en taktik som är grundläggande, enormt effektiv och som vi använder i alla matcher på alla nivåer. Hela vägen ner till division 13-14 här på Padel Crew, hela vägen upp till finalerna på World Padel Tour, så är detta en taktik som används. Hi everybody, it's Manu Martin here, and well, I'm going to talk about, we say in Spain, the freezer tactic, and this is something very common when you're playing padel. Taktiken jag pratar om, det är den berömda frysen där vi väljer att spela på en spelare. Jag hör det varje vecka. Det var en så tråkig match, jag fick inga bollar, det var min partner som fick alla bollar. Det här måste vi hantera. Så det är frysen i all sin enkelhet. Att jag och min partner väljer att spela vårt spel mot en spelare på andra sidan. Så vi puttar den andra spelaren i frysen. Vi håller den kall utanför spelet. Det kanske mest uppenbara, om en av spelarna vi möter är svagare, tekniskt, fysiskt och kanske mentalt, eller alla tre aspekterna i samma, så blir det ju effektivt för oss att låta den spelaren lösa matchen, se om den spelaren själv kan utmana oss. If I'm playing with my partner, we are not playing at the same level during the whole match. Obviously there are some moments that I will be performing the best. So obviously my opponent will be pointing and focusing all the game on him. Så att man puttar den bättre spelaren på bänken kall i frysen. 2. Intressant att se, om vi riktar spelet mot en spelare, hur reagerar den andra spelaren? Blir den uppgiven? Vet den vad den ska göra utan boll? Hur är den som lagkamrat, partner? Men vad man bör göra och hur man bör agera som spelare som är utanför spelet, det kommer jag till lite senare. Eller en anledning till att följa den här taktiken som jag tycker är väldigt viktig, det är om vi inte fokuserar på de som är andra sidan nät utan på oss själva. Det är att om vi väljer att spela matchen helt fritt över hela banan, alla riktningar, inte ha en konkret plan, då är det svårt för oss att förstå också vad det är som inte fungerar och var vi förlorar poängen. Däremot om vi väljer att spela matchen enligt en plan med en riktning, vi startar poängen på mer eller mindre samma sätt, då är det lättare för oss att förstå att i det här läget så tappar vi poängen eller vi tappar initiativet, då ändrar vi. Men om vi aldrig riktigt testar det här liksom med volym och förstår hur löser den här spelaren det om den får mycket boll på sig, då blir det väldigt liksom svårt att nå fram. Vi som par, om vi håller oss mot ett hörn i vårt spel, så behöver vi inte flytta på oss lika mycket vid nät. Vi är mer uppställda även bak. Vi får en lite mer statisk matchbild. Speciellt på högre nivå så är det här effektivt att välja en. Det är väldigt sällan det är någon spelare som är så dålig så att liksom den förlorar matchen, utan det är en bra spelare, men vi håller det på ett håll för att vara stabila i våra positioner. Om vi inte hela tiden byter så dras vi inte heller isär, utan vi är kompakt som par, vilket är en jätteviktig grej. Det tar fram det bästa ur oss som par. Jag har hållit lite på att prata om den här frystaktiken i kanalen, för att det är ju delade meningar om det här. En grej är ju tävlingspadden där det handlar om att spela så effektivt som möjligt och kortast möjliga väg nå målet, vilket är att vinna matchen. Och då är det ju att sätta en taktik som fungerar och som gör att man kan vinna matchen. Problemet med den här är att det skapar ju också väldigt mycket osämja och frustration runt om i hallarna. För har du bokat dina 2 timmar, Gud vet vad de timmarna har betalt eller vad de timmarna har kostat, och så åker du dit en tisdag och sett fram emot att spela den här matchen och så får du inga bollar. Jag tror det har gått x antal 100 rack i soptunnan på grund av den här taktiken. Jag är också ganska säker på att sådana här spelsällskap har liksom
Ja, de har splittrats, det har blivit tuffa skilsmässor, paddelskilsmässor på grund av den här taktiken. Så man ska väl göra det lite med känsla kanske. Sen så vill jag ju också uppmana, för jag har sett det motsatta, om du tränar mot någon som är väldigt duktig, och jag betonar att det är träning, använd då den timmen eller de 2 timmarna du har fått mot en duktig spelare. Håll inte den duktiga spelaren ute, utan ta chansen att spela den. För att du kan aldrig säga att du har slått en spelare, du har slått ett par i paddel. Så även om jag hade spelat med någon av med Bela till exempel, och ni väljer att spela 100% på mig, vilket ni kanske skulle göra om det hade varit en tävling, så har ni ju inte slått Bela, ni har slått mig tillsammans med Bela, om ni förstår vad jag menar. Så använd den här taktiken med lite känsla. När det är tävling, och då tycker jag det är fritt fram. Det är vänskapsspel, ni spelar med polarna, tänk till. Ja. Att mitt engagemang i matchen går ner successivt, att jag blir mer och mer uppgiven och att jag inte springer, att jag inte rör mig och är aktiv och jobbar för min partner, utan blir mer frustrerad över att jag inte får någon boll. För så här är det ju. Är du en bra spelare och du hela tiden vill bli bättre, då måste du vänja dig vid att också vara ganska så icke-involverad i spelet. Och det går ju att hantera. Om vi då tänker, min partner är utsatt, får alla bollar, den känner lite press på sig. Vad är det den här partnern behöver? Stöd, uppmuntran, inga tunga suckar, inga gester. Utan jag måste fokusera min energi på att vara en bra partner. Nummer 2, vad kan jag hjälpa min partner med? Information för att lösa situationen. Jag kan iaktta lite mer var motståndarna står någonstans. Är här någon yta vi kan spela på? Är de alltid tajt på nät eller står de halvvägs fram? Så iaktta och ge information. Även om jag inte får boll, att jag stannar i poängen, att jag stannar i matchen och pratar, ger information till min partner längs poängens gång helt enkelt. Jag bör ta en roll där jag hjälper till att göra min partners banhalva eller del av planen, del av banan mindre. Så till exempel, eller är det spel i diagonalen här, att där jag läser av och hela tiden hjälper till att komma in och att sätta större krav på spelet ifrån motståndarna för att de ska nå min partner. Det gäller även bak i banan, att jag måste hålla min hörna här, men att vid valt tillfälle, jag kommer åt bollen här inifrån och lobbar över diagonalt för att få spelet emot mig. In my opinion, the player who is playing the best should be playing in the left side when we are talking about right-handed players. And the reason is if I'm playing at the left side, I can go into the middle with the overhead shots, for example, with bandeja, with víbora, with the smash. And it's more difficult to do it when I'm playing at the right-hand side. Obviously, we are not talking about left-handed players, but, you know, try to figure out what is Sanjo Gutierrez doing all the time. He used to play, well, he plays at the right side, and he's able to go to the middle of the court with the overhead shots, but he doesn't feel comfortable at all, and sometimes he decides to play in the left side. So så att jag hela tiden täcker av banan, gör den mindre, hjälper till och tar ansvar. Också om min partner blir överspelad, att jag ser till att täcka den här ytan här framme vid smashar, så att inte partnern också behöver springa där, utan att jag kommer fram när smashen är framme. Min partner kan stå bak, eventuellt ta min hörna om de väljer att spela på den. Så att det inte blir så enkelt att jag spelar 1, 2, 3 bollar på partnern och sen kommer smashen och så står jag här bredvid och bara gestikulerar, utan att jag kommer fram och täcker den ytan och hjälper min partner helt enkelt. Också om du är den här spelaren som är satt i frysen så är det några klurigheter mentalt, förutom att stanna i matchen, stanna i poängen, vara närvarande. Det är ju att
dels vara redo när du får bollen, men också att inte överarbeta den situationen och känna press och stress över att du behöver avgöra eller avsluta och ta förhastade beslut, utan att vara väldigt klar över att när du kommer in i poängen, när du kommer in i spelet, vad ska jag göra? Jag tänker närmast faktiskt bara på konkret lobba bra diagonalt, eftersom det kommer att vara otroligt svårt för den spelaren att slå något vettigt slag rakt där. Men just att inte överarbeta och forcera poängen för att du känner att nu fick jag bollen, nu måste jag avsluta, annars så är vi körda. Det är också viktigt om du är spelaren i frysen då som behöver ta ett större ansvar för matchen om ni ska vinna den, att du ser till att spela diagonalt för att ta ansvar för 2 ytor, medan om motståndarna väljer att spela över på din medspelare igen så spelar de rakt mot den här motståndaren. Jag har ett exempel jag har här. Och så kommer vi till ett läge där. Där blir bytet, det blir rakt. Om jag går tillbaka här. I det här läget så byts bollen över rakt. Vilket innebär då att spelaren i forehanddiagonalen får 2 ytor, behöver gå in och täcka mitten. Och då spelas den på den 3:e ytan. Så om du ska ta fullt ansvar för matchen så ska du vara väldigt strikt med att hålla den diagonal så att du inte utsätter din partner för att behöva täcka 2 ytor vid den här typen av byte. Låt säga att vi är i situationen när jag och min partner, någon av oss, har lyckats lobba över motståndarna. Det normala, kanske det vanligaste, är att man springer fram för att ta nätposition, båda två. Men om jag då vill ha bollen kan det vara klokt att stanna bak. Eftersom att det är ett tryggare spel för motståndarna att spela mot mig när jag är bak. Jag hotar ju mindre här bak än när jag är framme. Det är ett sätt kanske att lura sig till att få bollen här bak. Skulle det vara så ändå att motståndarna väljer att lobba över min partner, så har jag nära till att täcka ytan bakom och kalla på bollen. Men det bygger ju på att jag är trygg med att stanna bak i det läget och att jag inte liksom rusar framåt generellt för att jag inte gillar att vara bak i banan. Så det krävs lite playability. Du behöver kunna spela paddel för att göra det movet, men det är viktigt. Det kan bli matcher där spelaren i frysen spelar mer eller mindre hela matchen utan boll, men kan göra en enormt stor skillnad. Jag tänker närmast på fotbollen. Det finns spelare som faktiskt inte har speciellt många tillslag på bollen men kan göra en stor skillnad i matchen, i alla fall med sina löpningar, vilka ytor den täcker och så här. Och kanske lite långsökt att jämföra fotbollen med paddel, men det är bara nu inte långt ifrån om vi tänker lite på det. Den här tröjan matchar ju de här banorna. Det är snyggt. Okej. Det var det om spelaren i frysen. Då pratar vi om spelaren som är utvald. Nu ställer jag mig på forehandsidan. Det har egentligen inte med saken att göra. Man kan välja vilken spelare som, såklart. Så vad har jag för uppgift här? Okej. Uppenbarligen är det så att mina motståndare har valt att ställa frågan till mig: kan du vinna denna matchen åt ditt lag? Först vinner jag matchen i crossen. Om jag inte gör det, för annars hade det ju varit enkelt, då hade vi bara spelat fritt. Om jag inte gör det så att jag verkligen känner att jag måste involvera min partner, då är det första tipset att spela mycket rakt, av olika anledningar. And the reason is trying to involve my partner, because you know it's easier to play cross court because of the court is longer. The net is lower, and maybe the ball is going to pass between the both players. So one of the rules is trying to play down the line. Om de fortfarande väljer att spela mot mig så är det bara en yta att spela på. Spelar de in mot mitten så kan min partner komma in. Så banan blir väldigt liten för motståndarna. Och här är ett exempel på hur effektiv den raka lobben är för att få in sin partner. I detta fallet är det forehandspelaren. Nu kommer den raka lobben. Därifrån är det svårt att spela rakt. Kommer en diagonal lobb och poängen är slut. Men det är den raka lobben som gör att partnern kommer in. Det är den raka lobben som öppnar upp poängen och löser situationen när du är utsatt. Om jag dessutom lobbar rakt
så är det svårt för motståndarna att spela ett bra overheadspel över här. Förutsatt såklart att jag lobbar bra. Vi pratar inte om de dåliga lobbarna, för då är det slut i vilket fall som helst. Om jag då inte spelar rakt utan om jag spelar diagonalt, nackdelen med det om det är jag som vill komma ur spelet, det är att ifrån den vinkeln, om jag står här, då kan motståndarna hela tiden spela ifrån min medspelare. Det är en av anledningarna till att jag vill ha ett rakt spel. Förutom att motståndarna har mycket mindre yta att flytta mig på. Om vi pratar lite lägre nivå så får jag också enklare studsar ut från väggen, för att bollen kommer rakt in i väggen och den går rakt ut. Det blir lättare än när bollen kommer in med vinkel mot mig från den diagonala spelaren. Second rule maybe can be if you're the weakest player, or maybe you are the weakest player on that exactly moment, because it doesn't mean that you're worse than your partner. Try to go to the net, because obviously you will be more dangerous when you're close to the net with your volleys, with your bandeja smash. And if in this case, exactly if I'm the one who is playing better, I can stay at the back. Just it's like I'm claiming the game. If my partner is at the net and maybe my opponents are using the lob over my partner, I can even switch my position and go and trying to help. And this is something really interesting. I think is even more advanced than only the playing down the line tactic. But well, this can be maybe the step 2. Om jag lobbar rakt och sen pushar framåt, så är här inga vinklar för spelaren framför mig att spela mig på. Spelar man mot mitten så släpper man in min partner perfekt. Och jag kan gå fram, blocka den där bandejan på volley. Jag gör banan väldigt liten för mina motståndare. Kruxet med det här, det är ju att jag har ju också väldigt lite yta att spela på. Jag har egentligen bara en yta att spela på. Vinklarna försvinner när vi spelar rakt. Jag har egentligen bara djupet och höjden och hastigheten på bollen att leka med. Så det krävs verktyg för att kunna ta sig ur den här pressen som det innebär att få alla bollar. Och har man inte de verktygen, ja, då är det svårt. Jag måste med precision kunna spela rakt för att ta mig ur. Jag måste med precision kunna spela diagonalt vid rätt tillfälle för att min motståndare ska kunna bli involverad. Så ett spel rakt för att involvera och ge yta 2 och 3 till sin medspelare är grundläggande för att ta sig ur frysen. Men det bygger ju också på att partnern bredvid kan röra sig och ta för sig och vet vilken boll man ska in och ta spelaren under pressboll så att säga, så att inte man blandar sig vid fel tillfälle. Jag bör inte spela allting rakt. För när jag kan attackera, när jag kan göra det stökigt, när jag kan spela med intention så att man verkligen är bestämd i bollen och det kanske är ens bästa slag, då kan jag absolut spela diagonalt. För gör vi det bra, då tappar spelaren i diagonalen kvalitet på sitt slag och min medspelare kan komma in. Om detta är jag här och vi ser att bollen går över mitten och jag har en medspelare med forehand in över mitten, kan gå in och göra banan mindre, vilket då ställer krav på spelaren i diagonalen. Och här har vi ett bra exempel på det. Det är en bra serve som går ut mot glaset. Returen går lite för snällt över mitten. Det är egentligen i detta fallet Kalles boll som kommer in med sin backhandvolley. Men Danne stegar in, ger diagonalen mindre för returneraren och använder sin forehand i mitten. Vilket sätter då stor press på returspelaren att verkligen gå ut hit med sin retur. Vilket är mycket svårare än att spela den över mitten. And this is a mental game sometimes, and you have to be strong and to know that maybe during 1 or 2 or 3 games you will be receiving all the game, but you have to be focused and try to work on that and help your partner from the mental point of view and from the tactical point of view, because you are a team. I hope all these rules or examples could be helpful for you, and see you in another video. Bye bye.